hej på er och välkomna till en ny dyr versus billig. Jag är otroligt spänd för att jag tycker att det här var ett riktigt, riktigt roligt koncept. Jag har gjort det här en gång innan där jag gjorde en dyr versus billig. Där jag testade en billig foundation och en jättedyr foundation. Och det verkade som att ni tyckte om det också, vilket är så himla kul. Så nu är jag tillbaka med en ny sån här video där det är highlighter som står på spel. Det jag har är alltså en jättebillig highlighter och en jättedyr highlighter. Jag kommer lägga produkterna på varsin sida av mitt ansikte och så ska vi liksom se ifall det är någon skillnad i produkten helt enkelt. Och ifall priset har med det att göra liksom sådär. Så den billiga highlightern är den här. Den kommer från Elf. Jag var besatt av Elf när jag var typ 10. Jag gjorde Elf hauls och sånt där. Men jag minns ju att Elf slutade säljas. Men sen har ju jag liksom sett dem en hel del under de senaste åren. Jag fattar inte riktigt vad det var som hände. Ni kan gärna ta och berätta för jag är otroligt förvirrad över hela. Grejen med Elf är ju att det är så fruktansvärt billiga produkter. Och de är ändå bra liksom. Men i alla fall, detta är en baked highlighter i färgen Moonlight Pearls. Och den här köpte jag på parfym.se. Och där kostade den 69 kronor. Vid första ögonkastet så ser den ju inte så himla powerful ut. Det är liksom inte så här, vad heter den? Moonlight Pearls. Can't relate. Det knepiga med highlighters det är att de syns inte jättebra i studiolampeljus. Jag ser ju att det är ju ändå någorlunda power i den här. Alltså det är ändå helt okej. Men jag tror absolut att ifall jag tar och släcker lamporna och istället använder mobillampan så kommer man se mer. Så jag tycker att vi ska ta och göra det sen för att verkligen se hur det ser ut liksom. Så det var i alla fall den billiga då. Och sen den dyra som vi alla väntat på. Den är ifrån Rodial. Jag vet att 17. Den här heter Instaglam Compact Deluxe Highlighting Powder. Alltså det här låter ju hur bra som helst. Frågan är vilken färg jag tog. 07. Här har vi den i alla fall. Och så liksom själva kartongen är ju inte jätte wowig. För att om man jämför med foundationen, den svindyra för 2000 spänn, det var verkligen så här en nice förpackning. Och den här är lite så här. Ja, alltså rätt lika. Men det är ändå produkten som det handlar om. Kärnan, vad stor den är. Kolla på det här liksom. Här har vi den. Alltså vilken pjäs alltså. Som ni ser så sticker ju ärret ut. Och sen så är det liksom typ så här läder här ungefär. Den här pjäsen kostade då alltså 775 kronor på lyko.se. Alltså avrundar jag till 800 spänn. 70 spänn, 800 spänn. Är det någon skillnad? Jag tror det. Det gör jag. Jaha, ja, alltså jag trodde ändå att jag hade tagit någorlunda rätt färg, men nej, det gjorde jag inte. Den här är liksom pearl som den heter liksom. Och den här är guld. Och sen något som jag har märkt med de här dyr versus billigt, det är att de här dyra produkterna, det finns inte så jättemycket typ swatches och sånt som man kan se på nätet. Jag vet inte, det kanske inte är så att jättemånga köper dem. Eller jo, det kanske är det, men bara det att de är inte youtubers. Eller så här beauty bloggers typ. Jo, okej, okay, I get it. Den är väldigt wowig. Jag lägger lite mer från den här Elf. Och så ska jag släcka lamporna. Så ska vi se liksom ifall det blir någon skillnad. Jag tar och filmar med min kamera. Så som ni ser, den guldiga till höger är ju då den dyra. Och den till vänster är ju liksom Elf då. Den billiga. Okej, okay, det jag tänker är att jag ska liksom lägga på highlighter som jag alltid lägger på highlighter så att säga. Så det jag brukar göra är att jag tar face mist. Så då brukar jag spraya över hela ansiktet. Och sen så lägger jag på highlighter för att det liksom blir lite mer umf i det hela. Det liksom förstärks. Jag har gjort liksom mitt smink förutom då highlighter som jag ska göra nu. Liksom sminket blir så fint av det här. Den billiga kan vi lägga på den här sidan. Den dyra på den här sidan. Så det jag ska börja med det är att jag tar en lite mindre borste. Och så ska jag lägga på brynbenet. Så vi kör. Ja, här har vi den ändå. Oj, jag är ändå förvånad. Alltså, ser ni? Det kommer ändå något. Det trodde inte jag. Men ser ni? Det är ändå fint. Och sen så ska vi lägga med en större borste. Alltså, det känns typ så här att man behöver ta jättemycket. Kom det något? Ja, där är det. Ser ni? Och så ska vi lägga lite här.
men jag tycker det här ser jättebra ut. Alltså kom igen, Elf är ju otroligt affordable, alltså väldigt billigt och värt det. Jag är inte ens förvånad, för att jag har ju älskat Elf. Jag använde det så mycket när jag var yngre. Ja, nej men det här, alltså kolla på detta. Jag ska testa att ta med blixt en gång. Wow. Fy vad kul, bra Elf. Jag är inte ens förvånad som sagt. Okej, nu den dyra. Det som är nice är liksom att det är mycket produkt. Det hade ju varit trist om man fick så här lite produkt för 800 spänn liksom. Den här är ju då lite mer, alltså pearl isig, lite kallare i tonen. Jag tror att den kommer vara jättefin på folk som är väldigt ljusa i hyn. Och den här, den är ju alltså guldig, liksom varm. Och den är ju otroligt fin när man har liksom en tan. Och nu är jag lite tan som vi ser. Så att jag hoppas ju verkligen på att den här kommer bli väldigt fin. Men det jag upplever med såna här som är varma och guldiga, att de lätt kan bli väldigt mörka på hyn. Ja, det är svårt att förklara, men vi ska testa och se hur det här blir. Så vi tar den lilla borsten, jag har rengjort den. Okej. Oj, jag tog jättemycket. Den är så pigmenterad. Jag var inte beredd på det där. Ser ni det där? Alltså, jag orkar inte. Och så ska vi lägga på näsan. Undrar hur det här kommer bli. Okej, jag är så taggad. Kommer det något eller? Oj. Wow, det här var ju pigment alltså av dess like. Alltså jag är så nöjd. Alltså det jag gillade med den guldiga är att den är liksom, den är ju varm så att det passar ju hur jag har min hud just nu. Jag är lite brunare så att det blev otroligt fint. Som jag hoppades på så är den ju liksom inte för mörk. Det blir liksom ofta så med vissa highlighters att de lägger sig som ett mörker, liksom att det är ett mörkt streck typ. Även för de är liksom sådana här pärlaktiga, att det blir så här ett mörkt streck. Men det har jag inte upplevt av någon av de här. Och speciellt den här som jag trodde skulle bli så. Jag är så nöjd med båda de här. Alltså verkligen. Ta gärna och rösta vilken ni tycker blev bäst. Alltså jag kan typ inte välja riktigt. Så att jag tycker båda liksom levererade väldigt bra. Eftersom att jag är lite mer tänd, då blir det så automatiskt att jag drar mig till den här, den guldiga liksom. För att jag tycker det passar bra i, alltså till hudfärgen så. Men jag tycker båda liksom är alltså lika bra. Jag är inte besviken på någon av de här. Alltså jag hade lite så här fördomar över den här. Jag trodde att den här inte skulle vara bra, men det här blev jättefint. Jag vet inte heller hur mycket det syns i kameran för er, men ja, jag hoppas ändå att det har gett rättvisa. Jag filmade ju med mobilen också. Så min slutsats är att jag gillar båda. Men jag drar mig mer till den här just för att den är mer guldig. Och det passar min hudton just nu. Liksom den här Elf, alltså såklart att jag tipsar den. För den kostar liksom 69 kronor. Och den finns ju i andra färger också. Så att hade jag köpt den här i en mer guldig varm färg, då hade jag ju älskat den lika mycket som jag älskar den här, ni förstår. Men det är just att den är lite mer kall i tonen som jag inte gillar just till min hudton just nu. Däremot så är det ju väldigt mycket produkt i den här. Hur mycket är det? Det är 9 gram och i den här är det, står inte ens, 5 gram. Så det är ju en hel del skillnad, så den här håller ju väldigt länge om man lägger pengar på den. Men inte är det värt ändå. Den här vill jag ju inte riktigt tipsa om för att den är så dyr, liksom 800 spänn. Alltså det är sjukt dyrt liksom för en enda produkt. Jag tror inte att det är värt det, för att man kan ju hitta andra som har precis lika fin färg, precis lika bra pigment för så mycket billigare. Man behöver liksom inte gå till det dyraste för att det ska typ ha mer pigment eller bättre färg. Det är ju inte så. Utan det finns ju liksom highlighters som den här i den här prisklassen, så att man behöver inte köpa den här. Utan det finns billigare såna här varianter liksom. Med det här pigmentet och med den här färgen. Så det är min slutsats. Och ni får jättegärna ta som sagt och rösta vilken sida ni tycker bäst om. Jag säger ju den här just, ja, vi har gått igenom det. Men Elf, så bra, så värt det. Detta var då allt för min dyrt versus billigt highlight edition. Det kommer givetvis komma fler sådana här videos i framtiden, för att jag älskar verkligen det här konceptet. Och jag hoppas att ni älskar det också. Så ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!